Det här med utrikesminister Margot Wallström i Baristan, så vi kallar det vår nya studio. Mm, kul fint. Att du är här. Du, vi ska titta på och höra Stefan Borg, vår utrikeskommentator, om några minuter. För just nu så pågår en pampig parad i Moskva där man firar krigsslutet för 70 år sedan. Men det är också en del som tycker att det där är vapenskrammel från Putin. Och Sverige har valt att inte åka dit. Vi deltar på ambassadörsnivå, men inte på ministernivå. Och det är nog det beslut som de flesta EU-länder har tagit också. Mm. Och det är ju både att förstås visa respekt för de ryska uppoffringarna. Men det handlar ju också om att markera att så som den ryska aggressionen gentemot Ukraina ser ut just nu, så måste vi också markera. Vi deltar inte i några militärparader. Men man får inte glömma att så många människor dog och de stora uppoffringar som det ryska folket har. Mm. Ja, Margot Wallström, blir en längre intervju med henne om en stund. Vi ska prata just om det här. Det blir en direkt rapport från Moskva. Men vi ska också prata om hoten, de yttre och inre hoten mot EU. Det har ju varit val i Storbritannien också, och där har man ju sagt att det ska bli en folkomröstning om EU om en stund. Крылом заправщика Ил-78, пара бомбардировщиков Су-24.